Välkomna till ett nytt reaktion. Vem är det här? Jag är Marcus och det här är Kazuki. Eller hur, Kazuki? Ja. Ja, väldigt pålitlande. Vem tror ni? Ställ det här, juryn. Sjung lite. Kära bröd! Nej, skämt åsido. Ja, jag kan ta det lite. Nej, men det här har faktiskt någonting med programmet att göra faktiskt. Det här är någonting som jag aldrig förväntade mig att Sverige skulle satsa på, men den blev känd utifrån från början utav Sydkorea. När en deltagare utifrån en kändis väljer att mer baserat på att man klär ut sig för någon figur eller specifikt eller vad det kan vara. Och man sjunger för en juryn. Och då ska juryn lista ut i princip vem det är. Och sen också hur fantastiskt det är när man ser någon trolig figur. Mm. Samtidigt är det, vem är det som sitter? Vem är det som är bakom masken i princip? Mm. Ja. Så att, ja, det här är någonting du har talat om i princip, eller? Ja, jag har bara hört att du skulle sända, men jag vet inte, jag har inte sett det. Nej, och det här är lite oväntad reaktionsmusik, men vi tänkte, varför inte? Mm. Det är ganska intressant ändå, så att. Ja. Vi kommer att regera varenda bidrag från första deltagningen i princip just nu fall. Så får vi se framöver. Så att, eller vi kommer förmodligen regera också andra deltagningen som vi är just nu lite två deltagningar efter. Idag var det precis den hade släppt, men vi kollar just nu på deltagning 1. Mm. Så att ja, då kör vi igång, Marcus. Ja. Vi ser vad här är spännande vad Sverige kommer göra. Första deltagare heter godisautomaten. Mm. Ja, så. Det är ganska bra koncept faktiskt att man har en maskerad. Du är inte orolig för att titta på publiken. Finns det? Hur fan har på sig det där genom? Det är någonting du ska ta på dig varje gång du sitter till din pappa. Nej, det får du göra. Nej, kokostym, så blir det så här. Vem kan det här vara egentligen? Jag känner inte så många svenska kändisar. De känner mig. Sångare. Jag känner igen rösten, jag känner inte. Jag är lite osäker. De har ändå pratat om påsken, det är ju inget. Eller, när ni ser den här videon så är påsken över, men ändå. Har läst och vet, har jag. Ja du, Candyman. Mm. Intressant. Eller vad säger du? Jo. Ja. Jag tyckte hans rest var en ganska rolig på ett sätt. Ja. Roligt att se, det var fantastiskt. Det passar perfekt ungefär hans parodimusik kan man säga med hans figur, men ja. Candyman, så jag förmodar att han också sjunger eller gör om texten lite grann för att om det är någon annan, eller kanske det är från samma musik. Nu har jag inte koll på vad för musik de kollar igen, men nej, jag vet inte. Nej,